10. 5, 4, 3, 2, 1, kör. Vänster 3 plus 80. Höger 3 minus 40. Krön vänster 3, 30. Vänster 3 plus, öppnar och nyper något över krön, 200. Kings. Höger 3 plus över krön vid M-skylt, 40. Vänster 3 minus, 40. Höger 3, 30. Vänster 3, nyper minus. Till höger 5 över krön, nyper 4, lång. Vänster 3. Höger 4 minus 80. Höger 4 plus 100. Vänster 4 minus 80. Vänster 4 minus halvlång 60. Höger 4 minus 40. Höger 3 plus till vänster 4 100. Höger 5 minus 300. Höger 4 plus till vänster 2 plus halvlång. Repeterar. Höger 4 plus till vänster 2 halvlång 40. Höger 4 minus 50. Pass krön i sen vänster 2 plus. Håll in. Sen vänster 2 plus. Håll in. Höger 3 minus. 80. Höger 3. 120. Dubbelvarning. Vänster 2 plus. Halvlång. Trång. Vänster 2 plus. Halvlång. Trång. 40. Höger 4 plus. Till höger 2 plus. 100. Vänster 2 minus i vägskäl. Krön 250. Vänster, ja. Vänster 6, 30. Höger 4 över krön, 30. Höger 3 över krön, nyper något, 40. Dubbelvarning, lyft 30. Lyft 30 till krön, vänster 2. Vänster 2, 180. Vänster 5, minus över litet krön, nyper 4 över krön. Och lyft till pass. Lyft 50 till lyft 30. Vänster 5 minus över lyft 60. Lyft krön 30. Pass höger 5 till höger 4. Vänster 1 i väg själv. Jag var rädd för det. 60. Höger 2 30. Vänster 3 halvlång 50. Höger 5 minus över litet krön 80. Höger 3 minus lucka 120. 120. Ja. Höger 2 plus till vänster 2, 80. Höger 5, smalt 50. Höger 5, 60. Höger 5, 30. Vänster 4 plus 40. Pass, vänster 3 plus över grön ype 2. Vänster 2 igen. 40. Höger 2 plus över grön 40. Vänster 4 plus över krön 50. Lyft i höger 3 halvlång, nyper över krön, lucka 80. Ops, vänster 6 bakom trädet här nu sen. Osynlig höger 2 bakom träd, lucka. 2 lucka. Vänster 2 stin in här, 200. Höger 4. Höger 3 över krön vid M-skylt 30. Vänster 2 30. Öppen höger 1, hinder inner. Dike ytter, trångt. 180. Höger 5, minus över krön 120. Höger 5, 80. Höger 5, upp till vänster 4, plus över krön, håll in. 120. Öppen höger 1 i vägskäl 50. Vänster 4 minus 250. Höger 3 plus. Repeterar. Höger 3 plus 50. Vänster 5 minus 60. Vänster 4 över litet krön 80. Höger 3 minus 60.
Krön till vänster 3 plus 60. Varning, vänster 3 över krönstin inne. Här vänster 3 över krönstin inne, 200. Ja, bra. Krön 40, vänster 4, 80. Höger 4 minus över litet krön. Ja, höger 4 minus över litet krön 60. Höger 3 minus 30, vänster 2 plus 180. Repetera, vänster 2 plus 180. Vänster 3 plus förbi vägskäl. Höger 3 minus 50. Vänster 4 plus 30. Höger 4 plus 80. Pass upp, sten in i vänster 4. Höger 2 plus över lite grönt smalt hinder inner. Vänster 4 120. Vänster 4 över grönt 40. Dubbelvarning vänster 2. Till vänster 3 halvlång 80. Krön i sen höger 2 plus. Höger 2 plus. Vänster 4 minus över krön 30. Pass höger 4 över krön till vänster 2 i vägskäl 80. Vänster 3 plus 40. Höger 3 minus 100. Höger 3 minus 50. Höger 3 stin in 40. Vänster 5 halvlång över krön nype 2 plus. Krön till höger 3 plus 40. Höger 2 nyper minus till dubbelvarning vänster 2 genom smal bro. 50 mål. Nyper minus. Ja. 50. Ja. Vänster 4. Bilen går inte på alla cylindrar.